Okej, hej och välkomna till vad som skulle egentligen vara min midsommarhelgs vlogg. Men nu när jag sitter och redigerat idag så inser jag att jag inte filmat så mycket som jag hade velat. Men det betyder ju på att det har varit en rolig jävla helg, mycket som har hänt och kameran var det sista som togs upp. Man bara som vanlig tjej som har sagt det här många gånger. Men jag har ändå filmat en del och jag tänkte bara att jag ska klippa in min lilla midsommarafton och sen min midsommardag, det lilla som togs upp. Så vi börjar med att gå in på midsommarafton i fredags, där jag och Alexander vaknade upp och började med frukost och sen lite mys på dagen innan vi firade hemma hos Hampus. Så vi klipper in det här. Glad midsommar! God morgon! Nej, fuck! Nu tappade jag. Hej hunden! Sa att jag skulle ha kylt dem. Nu firar vi midsommar. Och vi börjar dagen med iPatchen som åker av och frukost från Della. Det är dags att hoppa in nu och göra badkruka. Jag kommer att filma det här. Jag kommer hoppa över det, okej? Okay? Okej. Okay. Ah, lägg av! Oh my god. Du sköt ju mig, jag tänker på hajar! Alltså det är så hajar, det är helt sjukt. Jag tänkte att det skulle gå snabbare. Jag kanske skulle korta ner sträckan. Ja, det var vår midsommarafton. Alltså vi hade så kul. Vi var hemma hos Hampus mamma som har ett sånt trevligt hus med pool och havsutsikt. Massa av våra vänner, vi dansade, vi åt god mat. Ja, det var right on titan. Sen sov jag och Alexander kvar där. Vaknade upp tidigt, städade hela jävla huset. Eller jag kanske inte gjorde jättemycket, men Alexander och Hampus hjältar. Men jag gjorde lite. Men ja, vi var ändå duktiga. Vi gick upp vid 8, städade. Och sen 10.30 satte vi oss i båten. Och tog oss ända bort till Sandhamn. Där vi skulle spendera vår midsommardag. Och alltså, åh, det var fasen det roligaste på hela helgen. Men ja, vi började med att åka ut. Och där hade vi en lunch som stod på schemat. Där vi skulle få joina Linneas familj, vänner och familj. På en lunch på segelhotellet med skaldjursplatå och bara så det sattes ju, vi satt ju bara liksom guldkant på hela den dagen. Så att, och sen festade vi vidare, vi var på after sail, vi sprang runt, vi satte oss på något berg, vi satt på något försöka bär, sen gick vi in och klubba på klubben. Ja, vi gjorde allt känns det, vi sprang runt på hela Sandhamn och hade så jävla kul och var på någon båt och ja, ni vet. What happens in Sandhamn stays in Sandhamn. Och sen så slutade med att vi sov på Linneas landställe på Ekna, vilket var idylliskt. Och så vaknade vi upp och ja, vi tog en lunch på Sandhamn och sen åkte vi hem.
Men shit vad slut jag är. Men här är midsommardagen. Hörrni, jag har haft sån jäkla panghelg. Men jag kan säga att jag var trött i 2 dagar. För att sova borta 2 dagar. Och det är ett full rulle ute i solen. Alltså jag har varit slut som artist. Men det har varit så värt det. För att vilket jäkla liv man lever. Och jag också måste avsluta säga. Alltså jag är så kär i min pojkvän. Alltså den här helgen. Jag bara, och efteråt man, jag bara känner att fy fan vad mitt liv är komplett just nu. Älskar mina vänner. Så fucking kär min pojkvän. Och jag bara har hela sommaren framför mig. Så det är underbart. Men ja. Det var det för lilla mig. Jag hoppas ni fick lite inblick på min midsommar. Så ses vi i nästa video. Vad vill ni ha då för video? Vad är ni sugna på denna sommar? Let me know. Men glöm inte att gå in och prenumerera. Gilla och kommentera. Så ses vi i nästa video. One chance